Har ingen Sadik på språng, utan det är Turgut som far bollen. Han har Jeremejeff med sig. Turgut trycks undan, men där har vi 2-0 för Häcken. Där har vi matchen och där har vi en positiv situationen. Och här är Rygård. Jeremejeff pekar där in i mitten och här är Alexander Jeremejeff och här är 2-1 för Häcken. Totland rakt fram bara in i boxen. Simon Gustafsson, Jeremejeff! Och hittar han på det, släpper ut till Totland. Med lyftningen, kommer nicken. Vad tar den här bollen vägen? Jeremejeff i mål! 94 minuten! Alex. Kunde tro att det skulle bli med tanke på hur bra han var förra året. Oj, här blir det schabbel åt andra hållet och då kan Jeremejeff göra mål! Titta, där är han! Så där får man inte uppträda i eget område om allsvenskans skytte. Får tillbaka bollen här Simon som lägger på ett tillslag. Bra gjort. Ut i Totland, in igen då. Och så är det läge för Jeremejeff! Vem annars? Alexander Jeremejeff! Stark där. Totland med lyftningen. Bengtsson finns här borta. Och där finns Turgut. Och där finns Jeremejeff. Och då är han målskytt igen. Och här är Berggren. Och här är Jeremejeff en gång till. Och nu räddar han en gång till Tim Rönning. Och Jeremejeff får chansen och nu gör han mål! Har emot för Häcken och försöker få vara på direkt. Berggren med en fin aktion som har dragit igång anfallet. Han som släpper den bollen vidare också. Där är Alexander Jeremejeff i straffområdet. Så där är det 1-0 för Häcken. Overland gör det där bra. Här kommer Berggren och hittar Alexander Jeremejeff. Jeremejeff med avslutet. Och då är det 1-0 BK Häcken. Alexander Jeremejeff. För Häcken att ställa om. För Undernäs på rätt sida. Och så skickar han den till Jeremejeff. 1-0 Häcken. Alternativ där. Lund lyfter in. Ja, den hittar sig Jeremejeff och då är det mål! Alexander Jeremejeff med sitt sjunde. Johansson får inte riktigt bort bollen. Häcken på nytt, Samuel Gustafsson. Här är Jeremejeff med möjligheten och då är det 2-1. Alexander Jeremejeff med sitt sjätte. Den här vid Rygård och där sitter i ribban. Ja, det är oerhört nära. Och där sitter bollen i mål och det är Jeremejeff som får göra ett nickmål. Hammar tar igång Lund igen. Ja, vilken nedtagning. Och det inlägget är lysande! Vilken aktion! Ta några djupa andetag, Alexander Jeremejeff. Skjuter kyligt. 22 matcher. Nyförvärvet Oskar Uddenäs. Här är Rygård med nyhörna. Och här, jätteräddning av Nordfeldt med returen i mål! Och där är två målskytt, Alexander. Lustig missar den där. Och här Alexander Jeremejeff med gratis chans i mål! Berggren har fått den av Tuominen. Kålemark till Ekpolo i ett Häckenanfall som ser bra ut. Och här är Jeremejeff som stänker upp 1-1. Hammar. Ledboll är bra. Jeremejeff, det är ingen dum boll. Jeremejeff! Fin bra. Kålemark tillbaka mot Jeremejeff. Alexander Jeremejeff. Ger Häcken ledningen i den här matchen. Här kommer då Jeremejeff. Och han placerar in den kyligt. Det är 3-0 till Häcken. Det är trångt här inne och det är ingen bra boxning och bollen är i mål. Bollen i mål, Häcken. Oh, nice through ball, Jeremejeff. Trying to fashion space, calling one, and there they do have their goal. Jeremejeff, lovely.
sätter 2-0 på ett säkert sätt. Väntar ut Mårten. Komma rättvänd för att sticka fram den här på Jeremejeff också, som är onside. Alexander Jeremejeff tar sig in i straffområdet och skjuter bollen i mål! 1-0 för BK Häcken. Här kommer Jeremejeff. Och så är det 1-0 för Häcken. 1-0 för Häcken. Den frenetiska inledningen från Berggren. Leo Bengtsson finns ute till vänster med en fin yta. Martin Olsson fyller på. Lyfter in med vänsterfoten. Här blir Jeremejeff i mål! Alexander Jeremejeff ger Häcken ledningen i de 8:e minuten. 5 mål på 4 matcher i cupspelet. Nu är det Jeremejeff mot David Mittom Nilsson. Alexander Jeremejeff lägger bollen i mål. Stensäker från straffpunkten. Alexander Jeremejeff och det här. Det är bra löpning av Jeremejeff. Jeremejeff i mål! Och räddning med returen i mål, Jeremejeff. 2-0 Häcken. Han spelar i Leo Bengtsson. Vi har berömt Traoré som är intressant. Bengtsson gjorde det jättebra förra året. Titta vad smart han är, Jeremejeff. Jeremejeff får bollen förbi Jansson i mål. Det är kvitterat. Dubai. Har gjort om Heinz. Ja, bra avslut, och där står Alexander Jeremejeff på bortestolpen och gör mål för andra matchen i rad, och det är 3-0. Läcket, lätt och ledigt. Alexander Jeremejeff, 2-0 för Häcken. Lundholm har en frispark med sig, det fick han inte. Fortsatt är det Yasin. Yasin, Jeremejeff, 3-1 för BK Häcken. Så är Randust, och så är det 2-0 till Häcken. Alexander Jeremejeff. Bra spelat av Nasiru Mohamed. Erik Friberg har med sig Ekpolo till höger. Här kommer Jeremejeff! Jeremejeff är en utpräglad mål. Tabellen så här långt. Falsetas in till Jeremejeff. Och 1-0 för BK Häcken. Gästerna tar vara på det här läget. Teke får press direkt där, och Friberg, då kommer in Randuster framåt. Jeremejeff som rullar in. 1-0 för Häcken, som tar ledningen i den 26:e matchminuten.